Riktig kärlek för mig, det ska kännas som en blixt. Smack ska det sitta. Ja. Säker ut. Jag skulle passa bra med Stefan för att jag vågar ta i. Och det är lite riv i mig, men samtidigt är jag ganska lugn och harmonisk. Stora, starka händer. Ja. Jag har lite av allt. Tjena! Tjena! Ja, men känns det bra att vara här? Eller känns det liksom... Ja, det känns jättebra. Ja, men vad bra. Speciellt nu när man fick träffa dig. Ja. Och så glad. Och ändå var det någonting i blicken. Hon var full i fan, alltså. Det gillar jag. Vart skulle du vilja bo? Ja, men jag har hört att Hassel är ganska bra. Ja, du har det. Ja. Ja. Vi kanske ses någon mer. Ja, men jag hoppas det. Stefan var ju bättre än vad jag hade förväntat mig. Jag hade förväntat mig att han skulle vara bra, men det var han jävligt bra. Hon hade en härlig gnista. Och så såg hon ut och var full i fan på något vis. Det tilltalade mig. Hanna, vill du gå på dejt? Nu får du en blomma nystulen. Ja. Så. Tack. Ja, men det känns som att det har varit ganska bra kemi mellan mig och Stefan. Det är klart att man hoppas att man får stanna kvar. För han är ju verkligen en sån kille man har letat efter. Ja, men jag vill fråga Hanna. Jättegärna. Mm. Det känns okej. Okay. Ja, kul, ja. Mm. Ja, när Stefan hade varit 3 stycken, så hade han sista kvar. Då var det så att hjärta höll på att hoppa ur hans. Men då sa han ju mitt namn. Så det var jätteroligt. Jag behöver inte de här bränna. Nej. Nej. Skit i dem. Jag vet inte vad det var som hände. Men hon gjorde någonting och någon gest och tittade åt sida. Det var... Jag kände bara att det... Ja. Nej, ska vi... Ja, vi måste väl. Röra oss. Vi måste väl. Ja. Skönt att prata lite. Det är jätteskönt. Ja, men jag vart väl kär. Och det kommer som en blixt. Vad är frågan? Ja, tror du vill hålla hand? Nej, det vill jag inte. Vill du inte? Jo, det kan jag. Inte gjort det. Ibland kan det vara så att man inte riktigt törs för att man liksom förstår vart det är. Fattar du? Mm. Om jag säger så här då, fan, hur tycker du vi ska göra? Jag vill ha dig. Det är väl lika bra att säga det. Pang, bom. Mm. Det var som jag trodde, du växte enormt. Mm, kanske gjorde det. När du fick tid. Mm. Det var bra att du fick det då. Mm. Men känner du så du gör då? Ja, eller vill du känna det för mig? Nej, det vill jag inte. Jag har känt mig för nog. Mm. Jag trodde inte det här, jag vet. Inte ens en sån här grej liksom. Mm. Sommaren har ju varit helt fantastisk. Det var länge sedan jag hade så här roligt. Just nu känns det som att jag skulle kunna fortsätta att dansa hela natten. Och jag blir jätteglad av tanken att man får ta del av det här. Och jag hoppas att jag får göra det i framtiden också. Jag kan faktiskt säga att jag är kär igen. Det spritter ju väldigt mycket liksom i när man dansar med Hanna, håller i henne nära och sådär och känner lukter. Och... Ja, hon har så mycket fint så det går liksom inte att säga något specifikt. Och jag respekterar henne enormt mycket för precis den hon är. Mm. Men du var... Va? Jag kan inte låta sådär. Nej, jag kom på det själv. Mm. Som en jävla elefant liksom. När jag kom till gården så hade jag nog aldrig... Jag hade känt att jag upplevt den här riktiga passionen tillsammans med någon annan människa. Jag vet inte, det är som att man har vunnit på lotto ungefär. Jag tyckte det var så roligt igår. Där på Hanna, det är ju åtrå och stor beundran. Det är inte bara en gång jag har tänkt om hon ska flytta hit. Jag drömmer om en stor familj. Jag drömmer om att gifta mig i framtiden. Ett stort bröllop med mycket folk. En stor dans på kvällen. Gärna 2 dagars bröllop. Det blir så mycket känslor. Och det är som att man har blivit sprungit in i en vägg ungefär. Alltså bara... När Stefan rör vid mig så blir man alldeles pirrig och varm. Och man vill bara att han ska vara nära en hela tiden. Och det bara glittrar i hans ögon och...
Det känns som att han verkligen ser en och man känner sig väldigt trygg. Jag tror att det här definitivt kan vara min stora kärlek.